En intressant och märklig historia inträffade precis innan profetens födelse. En stor händelse för araberna i Mekka. Början och anledningen av denna berättelse går tillbaka till en man som heter Abraham al-Ashram, som var wali för landet Yemen, alltså Styresman. Abraham fick idén att bygga en kyrka i landet Yemen. Detta för att få araberna på den tiden att göra den heliga pilgrimsfärden hajj till Yemen istället för Mekka. Hans avsikt var att avleda handeln och dess vinster från Mekka till Jemen. Abrah lade fram detta förslag för kungen i alltså etiopiska kungen. Och Kungen höll med och var nöjd med idén. Så Abraham såg till att kyrkan började byggas, och den byggdes i en fin och stor form så att folk skulle lockas dit, och han namngav den Al -Quleys. När kyrkan byggdes klart kom en man från araberna, från Quraysh och smutsade ner kyrkan på ett vidrigt sätt. Han smutsade in dess väggar med oren smuts. Detta gjorde han i ilska för Abrahams idé att bygga kyrkan. När Abrah sedan såg kyrkan i detta tillstånd ilskade han till ordentligt. Abrah förberedde en armé för att attackera araberna och invadera Mekka och förstöra Kaaba. Abrah hade med sig 13 elefanter i sin armé. Och detta var något märkligt, för araberna brukade aldrig kriga mot, mot elefanter. Hur skulle de göra nu? När de väl begav sig mot Mekka, så krigade de emot varenda människa som stod deras väg. De besegrade alla, tills dess att de närmade sig Kaba. När Abraha armé kom fram så träffade de Mekkas Abdulmuttalib Abdul ibn Hashim, profetens farfar sallallahu alaihi wa sallam Profetens farfar började förhandla med Abraha och försökte komma överens med honom, men Abraha gick inte med på någon förhandling. Så diskussionen, så diskussionen mellan dem fortsatte till dess att Abraha stormade mot Kaaba Då förstod Abdul-Muttalib faran och beordrade männen av Mekka att lämna staden för att bege sig mot bergen med sina fruar och barn i fruktan av att armén skulle skada dem. Abrahams armé fortsatte röra sig framåt tills dess att de, att de kom till Wadi. Medan armén är i mitten av Wadin så kommer plötsligt flertalsfåglar fåglar flygande i grupp. Varje fågel har med sig stenar, och de släpper ner stenarna mot armén. Så fort, så fort stenarna föll på en av dessa män i armén, så smälte de. tills dess att hela armén blev förstörd och alla dog. Abraham däremot försökte fly, men han blev svårt skadad och till slut dog han också på vägen. Detta var ett tecken och mirakel från Allah. Och Han gav seger till de boende i al-Haram och, och han skyddade sitt hus, alltså Kaaba. Och Detta var en välsignelse till folket av Quraysh.